I denna genomgången så ska vi lösa ekvationen och då har vi 11 minus en parentes där det står 3 minus 2x och det ska vara lika med 10. När vi löser en ekvation så måste det vara lika med. Och har du glömt det här med parenteser och hur man ska ta hand om dem, kolla på dallesmatte.se och även balansmetoden, för balansmetoden måste vi ha koll på i hela kursen här. Först när vi har en parentes så här. Kolla alltid tecken framför parentesen. För är det så att det är ett minus framför parentesen, när vi tar bort parentesen, då måste vi ändra tecknet inne i parentesen. Det vill säga vi kommer att få 11 minus 3 plus 2x som är lika med 10 nu. Det vill säga det här tecknet ändrades till ett plus. Och varför det då? Jo, eftersom minus gånger minus alltid blir plus. Olika tecken gånger varandra, då får vi minus. Lika tecken gånger varandra, då får vi plus. Det här kan vi förenkla lite. 11 minus 3, det är ju 8 plus 2x som är lika med 10. Det här löser vi med hjälp av balansmetoden. Vi vill få bort 8 motsatt räknesätt till addition och subtraktion. Så då tar vi minus 8 på båda sidorna. Och på vänster sida får jag kvar då 2x som är lika med 10 minus 8 som är 2. 2 gånger x står det, motsatt räknesätt till multiplikation och division, så jag dividerar med en 2 på båda sidor om likhetstecknet för att kunna förkorta bort 2:orna i vänsterled och enbart få x kvar. Så x är lika med en 1. Nu kan vi alltid kontrollera om vi har löst den här ekvationen på rätt sätt. Vi kan nämligen sätta in, istället för x, sätter vi in en 1 här och se om vänsterled blir lika med högerled. Blir det det, ja då har vi räknat rätt. Så då sätter vi in en 1. Då får vi 3 minus 2 gånger 1. 2 gånger 1 är ju en 2. 3 minus 2 är en 1. Så då får jag 11 minus 1 här. Och det är lika med 10. Och det är precis det som står i högerled också. Och vi har räknat rätt. Vi har löst ekvationen. X är lika med 1. Balansmetoden är jätteviktig. Kolla på min hemsida om det är så att du har glömt den.